väldigt nöjd med 3 poäng. Vi förväntar oss en tuff match. Komma hit till spel mot Djurgården. Tycker i första perioden en förväntad öppning av Djurgården. De kommer ut starkt på oss. Vi åker på utvisningar, tror jag, andra bytet. Dödar otroligt bra på, eller boxplay idag. Vi dödar alla utvisningar. Jag tror vi har 10 minuter i boxen. 45 sekunder har vi i powerplay. Men framförallt i första perioden, 10 minuter in tycker jag de skapar chanser hela tiden. Då. Men sen får vi några bra anfall, lite långa anfall. Kanske skulle haft en straff där, men Volmer valde att ta en utvisning istället. Ändå tycker jag 0-0 efter första, det är vi nöjda med. Tillbaka pressade. I andra tycker jag Djurgården, enligt vår statistik om 10-3 i målchanser. De gör 1-0, men efter det tycker jag vi kommer tillbaka och skapar lite grann, då, lite halvchanser. Tredje sen tycker jag Djurgården ser ängsliga ut. Vi får lite anfall och får 2 snabba mål där och otroligt bra moral i laget. Täcker mycket skott. Djurgården får in, jag vet inte hur många avslut de har, men det är inte många som kommer på mål i sista perioden. Så. Riktigt skön vinst. Och det är väl så här det kommer att se ut i kvalserien. Så vi är nöjda med att vi vinner en sån här match. Ja. Mats? Ja, det är väl, vi får väl en bra inledning. Alltså. Man får både 5-3 och 5-4 där. Men man kan tycka att det är bra så tidigt i en match. Men spelarna är inte inne i det riktigt. Man har inte kommit in i närkampsspel. Så vi gör inget bra powerplay där heller. Och skjuter alldeles för lite. Vi får inget tryck alls i passen. Men så... Så fick man önska att man vänta lite på det där powerplay, men samtidigt... Vi väntar 60 minuter. Jo, så kan det vara, men... Sen bygger vi på powerplay. Som Hella säger så har vi ju 10 minuter i powerplay totalt, va? Och inte lyckas med mål, och det är klart det är underkänt. Sen inledningen på perioden som jag beskrev här så tycker jag det påverkar resten av perioden. Jag tycker inte vi har någon bra första period. Vi får inte något tryck mot kassen på något vis. Andra perioden däremot tycker jag mycket, mycket bättre. Vi tar oss in på kassen och tar kampen dit och har mer avslut. Jag tycker fortfarande det är ineffektiva 5-5, även 5-4 som jag tidigare nämnde. Men... Sen deras 2 snabba mål är ju att vi inte sorterar rätt. Vi blir inte på skallarna och då är de effektiva. Det kostar oss 3 poäng idag tycker jag. Är ni ängsliga? Jag tycker inte vi är ängsliga. Så här har ju matcherna sett ut nu, 45-46 omgångar. Men jag tycker vi har varit riktigt starka i sista perioden. Så. Men vi möter serieledarna, de får ju bort udden nu oss i sista. Det lär man också komma ihåg. Leksand gör ju någonting bra. Men det är klart, vi brukar vara starka sist. Men det är ingen bra avslutning. Hur ser du på er chans att nå tredjeplatsen nu med dagens resultat? Västerås vinner med 2-0. Alltså, det visste jag. Det är svårt att analysera direkt tabellen när man förlorar en sån här match. Utan det får komma senare. Vi har en tuff match fredag borta, Örebro. Powerplay-spelet istället, så har ni några funderingar på förändringar? Klart, man funderar ju alltid, men jag tycker ändå... Spelmässigt, jag har nämnt tidigare, 10 gånger här på pressen. Mm. Det ser bra ut stundtals. Vi sätter inte dit dem och då är det inget bra på. Nej, men då nöjer man sig ändå med de kubbarna man har och de formationerna man har, så att säga. Det är inte... Jag får återkomma med det. Det är klart vi tittar på alternativ, men vi vill också träna in 2 powerplay-uppställningar som vi tror fungerar. Är det något ni har något extra på nu i sista tiden? Eller? Det har inte funkat över hela säsongen, då kanske det finns andra saker som man har velat få in. Det håller inte med. Om det har funkat 6-7 senaste matcherna så har vi 22-23 procent i powerplay. Så då håller jag inte med om att det inte fungerar. Men... Ni ligger fortfarande i botten med när man ser... Under hela serien? Mm. Ja, men du sa att hela serien. Det håller jag inte med. Mm. Det är klart det är inte bra. Det är klart vi tränar för det. Som sagt, så sa att ni brukar ha starka tredje perioder. Skulle du säga att ni har svårt att hålla en match i 60 minuter? Nej, tycker jag inte heller. Nu har det blivit så att vi har fått hämta upp underlaget förra veckan. Och nu var det väldigt stabilt mot Karlskoga borta. Vi fick en kalasledning och fick spela på ledning. Så att säga. Nu har vi legat under flera matcher i slutet och kommit tillbaka.
Så jag tycker vi startar. Leksand startar med Oskar Alsenfelt i målet idag. Hur tänker ni kring målvaktssituationen här nu? Nej, vi har två bra målvakter, så vi måste matcha båda två nu inför kvalserien. Oskar har inte stått så mycket i år, utan vi ville se om han pallar en fullsatt Hovet. Det tycker jag han gjorde. Du fick det svar du ville ha? Ja, vi har fått svar på båda målvakterna, så det är angenämma problem. Men tanken är att sen skapa ändå en som ska stå i kvalserien? Det är väl tanken att vi ska ha en som går som första i kvalserien. Hur är du med Raffel? Han kom tillbaka från landslagsläget i, eller den här turneringen i Österrike. Lite förkyld, dålig halsen, så han vilar. Inget värre än så? Nej, värre, alls plus. Jag vet inte vad du säger om det. Men man ska inte vara omkring rummet alla fall. Inte som här tiden. Fler frågor? Då tackar vi för oss. Tack så mycket.